Katy Perry, 34, har avslöjat varför hon blev avstängd från sin kristna skola när hon var 12 år gammal. I ett inlägg på sin Instagram som återpublicerats av bland andra Fox News och australiensiska news.com visar sångerskan upp ett brev från skolan som i detalj går in på vad som fick sångerskan avstängd i 3 dagar 1996. Och dessutom inbegrep ett flertal möten mellan skolan och Katy Perrys föräldrar. Katy låtsades att ett träd var Tom Cruise och började göra sexuella rörelser, bäckenstötningar, mot trädet, skriver en representant för skolan i brevet till föräldrarna. Hon ombads att beskriva eller visa vad hon hade gjort på lekplatsen inför några andra elever. Katy valde att beskriva det. Hennes ord var det var opassande och som att hångla. Den här avstängningen kommer efter flera incidenter och en tydlig varning under tidigare möte, skriver skolan i brevet. De tidigare incidenterna specificeras också som att Katy Perry har använt fula ord, opassande kläder och dragit igång lekar som snurrar flaskan och sanning och konsekvens, som resulterade i att elever pussade varann på kinden, står det skrivet i brevet. Och dessutom hade Katy Perry också i klassrummen dansat till Macarena och gjort sexuella dansrörelser till den populära 90-talshiten, beskrivet av en lärare som att hon såg ut som en exotisk dansös. På sin Instagram-story fick Katy Perry sin mamma att nu läsa upp hela brevet i flera videoklipp.